Viktor, välkommen till FCK. Välkommen till Köpenhamn. Hur är det att vara här i Köpenhamn, som man säger på svenska? Eh, tack så mycket. Eh, det är väldigt kul att vara här. Jag ser fram emot att börja spela med FCK och staden ser fram emot att lära känna också. Varför är FCK rätt klubb för dig på det här tidspunktet i din karriär? Ja, eh, det blev lite speciella omständigheter med kontraktet som bröt i Ryssland. Och då var det FCK, ett väldigt bra alternativ som dök upp och jag hoppas jag kan hjälpa laget att ta hem mästerskapstiteln här. Och, ja, det, jag ser verkligen fram emot det här. Och som du själv lige säger, den extraordinära situationen med din klubb i, i Krasnodar i, i Ryssland. Och så den här möjligheten som uppstod för att, att komma ut och spela in, för en annan klubb. Hur har hela den här, här situationen varit att stå i för dig och din familj? Ja, det var ju väldigt speciellt. Det var speciellt för hela, hela världen i princip. Ingen trodde att detta skulle hända, men... Äh, ja, det var jobbigt första veckan, speciellt när äh, kriget bröt ut. Äh, sen har det känts... Vi kom till Sverige och kunde äh, koppla bort det lite och sen har det känts bra och nu, nu ser man fram emot det här. Äh, så det, nu är det positivt. Du kommer till klubben här med stor erfarenhet. 58 landskamper för Sverige. Du spelade så sent som i, i sista veckan mot, mot Tjeckien. Äh, vad är det du ska in och bidra med till, till FCK, med en spelare som dig, med din rutin? Äh, jag hoppas att bidra på plan och utanför plan också. Äh, som du säger, med erfarenhet och äh, kunna bidra med, i båda riktningarna, både bidra offensivt och defensivt och, och göra att FCK kan vinna ännu fler matcher. Och så jag, du har spurgt lite och fått lite, lite goda råd om klubben här, och, och varit lite nyfiken på vad det var för en klubb. Du, du sa ja till du har snackat med, med Ludvig Augustinsson, och jag vet inte om, du har snackat med Pierre Bengtsson, och andra landslagskamrater som har spelat här. Vad har de berättat? Ja, det har pratat med, med många, Det är många i svenska landslaget som har spelat i FCK, Ludde som jag känner väldigt bra, som, och Robin Olsen och Pierre Bengtsson, och alla har bara gott att säga om om både Köpenhamn som stad och FCK som klubb, så det, det kommer att bli bra det här. Och i första omgången kontrakt resten av säsongen, vilka tankar gör du då om framtiden? Eh, no, men som du säger, det, kontraktet, det blev väldigt speciella omständigheter, så vi skrev ett kontrakt här säsongen ut eh, och sen så får vi se vad som händer efter det. Vi har inte bestämt någonting, men eh, vi tar det därifrån så får vi se. <laughs> vad hoppas du du kan nå bidra med? Det är bara 10 kamper tillbaka i säsongen. Ja, nej men som äh, målet är ju att ta hem mästerskapstiteln, så det är det vi siktar på och jag hoppas kunna bidra till att äh, vi gör det. Och som jag lige fick nämnt du spelade landskamp mot Tjeckien i VM-playoff, som, som Sverige vann. Äh, i sistu, äh, Men veckan äh, har du spelat längre kamp i den ryska ligan här i, i 2022. Vad är formen? Äh, det får vi se här framåt, men det känns bra i alla fall. Det känns bra på träningarna. och jag har hållit igång bra här med en svensk klubb som jag har tränat med och det var inte så länge sen som jag bröt med Crasto där heller, så formen ska vara god. Och vad har ditt äh, första intryck varit av äh, klubben här och av kamraterna? Du har precis hälsat på dem? Äh, ja, det har gått väldigt snabbt än så länge, men det verkar vara ett äh, skönt lag. Jag blev väldigt väl omhändertagen här av äh, all personal i klubben och spelar också, så det, det känns bra. Och din äh, kunskap till FCK äh, från tidigare, utöver det som din... Äh, Landsålskamrater har berättat. Vad är FCK i din optik för en klubb? Uh, för mig är det den största klubben i, i Skandinavien, om man ser till vad de har presterat i Europaspel och även i, i danska ligan. Så uh, jag kommer till en stor klubb som har uh, vana att och vinna och matcher och mästerskap. Så det, jag hoppas kunna fortsätta med det. Och jag har gjort en liten highlightsvideo med dig. Jag har lagt till att du, du är rimligt glad för hela avleveringen turneringen. Klackspark, som det heter på svenska. <laughs> Hur kan det vara? Ja, jag vet inte. Jag tycker väl inte att jag klackar så mycket, men ibland kommer någon och då, då kommer det gärna med highlightspaketet, highlights-paketet, så det är skoj. Och vad säger det dig, om, om dig som spelare, för dem som inte känner dig, de fans som kanske inte har sett så många svenska landskamper eller inte har sett russisk fotboll? Hur vill du beskriva dig själv? Äh, nej, men jag försöker. Jag tycker väl att jag är en, en lagspelare som sätter laget först, men som du säger, jag har lite krydda också offensivt och kan vara kreativ. och Gillar att fylla på i, i boxen och göra mål och assist, men samtidigt äh, jobba hårt för laget och se till att laget går i första hand. Så det är väl det är viktigt på planen. Vad ser du fram emot nu? Du ska snart ut och träna första gången. Jag äh, ser fram emot första träningen här och sen äh, ladda mot äh, återstarten här mot Ålborg på söndag. Och så väntar det också en, någon hemmakamp förhoppningsvis i parken. Hur äh, blir det att spela in i parken tror du? Ja, det ska bli kul. Äh, jag har inte spelat äh, tävlingsmatcher i parken innan. Så det ska bli kul att komma dit och spela. Jag bara har bara spelat mot danska landslaget i Sverige, men inte på i parken. Vi Välkommen till.